klapp och hej. Igår då la de ut ett lockbete. Idag kanske någon går i fällan. Titta! Där kommer en glufsare! En klapp! Han har definitivt sniffat rätt på klappen. Ett, två... Oj, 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 vilken flygtur den glufsaren fick. Men lustigt, det såg ut som att han fick med sig någonting. Undrar just vad han höll i handen. Strunt samma. Den där fällan vill jag också åka i. Den såg ju jätterolig ut. Kom igen, vi provar också. Va? Okej. Här kommer jag! Det är vad jag kallar en flygande start på dagen.